Hej, i den här videon så hade jag tänkt göra en unboxing. För jag har fått hem oss mycket paket. Här har vi ett. Här har vi ett. Här har vi ett. Här har vi ett. Och här har vi ett. Det var alla paket. Och varför det har blivit så mycket unboxing så här för att, alltså jag beställer inte så här jättemånga gånger, men jag beställer många paket per gång istället. Och sen så är det ju så att det kanske kommer bli dyrare och så beställa från Wish och eBay. Så därför beställde jag hem typ inte allt jag ville ha liksom, herregud. Men jag beställde hem ganska mycket som jag ville ha. Och det blev typ 1000 ganska precis. Så då blir det en ganska stor Wish och eBay haul här. Men som ni kanske märkt så har det varit väldigt dåligt med videos. Och varför är för att jag är konstant sjuk. Jag är i stort sett aldrig frisk längre. Jag hostar hela tiden. Sen har jag fått extrema besvär med min rygg igen. Jag har haft väldigt mycket problem med min rygg och så. Och för när jag var liten så hade jag en snedrygg. Men som tur är så växte den till sig när jag började växa ganska mycket. Men den är ju fortfarande sned men inte lika sned. Och jag har väldigt mycket problem och väldigt mycket ont i ryggen. Och vissa dagar kan jag inte riktigt röra mig. Och vissa saker kanske jag inte ens kan göra för att då blir min rygg liksom mycket värre. Och sen så har jag väldigt problem med huvudvärk. Och alltså jag har alltid sån huvudvärk och jag är så trött. Vilket är jättekonstigt för jag har aldrig någonsin haft problem med huvudvärk tidigare när jag var liten och så. Och jag är typ den mest pigga människan i hela världen. Jag har sån fruktansvärd energi egentligen. Och jag är den som kan lätt gå och lägga mig 3 på natten och stå upp vid 4-5 och ha hur mycket energi som helst. Men nu går jag och lägger mig typ vid 12. Och jag kan inte sätta mig upp ur sängen förrän 2 på dagen. Och det är helt sjukt för så länge ska man inte sova. Så det är inte ens bra för att jag sätter klockan tidigare och jag kanske vaknar tidigare. Men jag kan inte sätta mig upp eller ställa mig upp tidigare för att jag är så trött att jag svimmar av nästan. Vilket är helt sjukt och det, när jag vaknar så är det liksom mörkt ute här och då är det svårt att spela in. Och sen så, alltså jag vet inte om jag har fått migrän eller vad jag har, men jag klarar inte av när det är ljust. Vilket också är ett problem för jag klarar typ inte av att vara vaken på dagen för att det är för ljust. Och jag klarar inte av ljud överhuvudtaget. Så att jag klarar inte av att redigera mina egna videos. Jag har jättesvårt för det. Så därför har det inte kunnat komma några videos. Vilket är jättetråkigt. Så att om det är så att det blir dåligt med videos. Typ någon vecka nu. Så är det därför. Men jag ska försöka göra mitt bästa för att få upp videos. Väldigt dåligt ljus också jag vet. Men det är för att jag klarar inte av ljus överhuvudtaget. Jag har svårt för att bara sitta liksom upp här och spela in detta för att det är så pass ljust för mig. Men jag hoppas ni förstår och vi hoppas på att det snart blir bättre och kan komma massa videos igen. Som ni ser, jag sitter till och med i pyjamas för att jag inte orkar byta om för att... Nej. Men nu vet ni i alla fall varför, så nu tycker jag att vi kör igång. Så det är 5 stycken paket och jag tycker vi börjar med de här små paketen. För de vet jag faktiskt inte vad det är i. Men de stora så tror jag att jag vet. Men de här små har jag ingen aning om vad som är i. Så vi börjar med det här. För grejen är att jag har beställt väldigt, väldigt mycket saker. Så att det är svårt att veta. Åh, det här är... Jag vet vad det här är. En t-shirt. Jag hoppas den passar. Den ser typ jättestor ut. Det ser ut som att den kommer vara asstor för mig. Men det gör ingenting. Den är bekväm i alla fall. Den är inte för liten så att... Ja. Och så här ser den ut. Och på den står det: "Once in a while someone amazing comes along and here I am." Jag tyckte den var lite rolig så att jag köpte den. Och den kändes väldigt bekväm. Faktiskt i materialet. Vilket är asbra. För den här... Den är ju ändå från Wish. Vissa Wish-sakerna kan ju vara ganska dålig kvalitet och så. Men mycket är faktiskt riktigt bra måste jag säga. Och den här kändes riktigt bra. Sen kan vi ta det här paketet. Och jag vet inte riktigt vad det är i. Vi får se. Ah, nu vet jag vad det är. Det är typ som en topp. Som man kan ha. Alltså det ser typ ut som en BH. Men det ska vara typ som en topp. Jag hoppas den passar. För jag har beställt hem en annan som jag fick hem för ett tag sedan. Och den var ganska mycket resår i och den passar mig. Men den här ser
ser väldigt stor ut för mig. Men jag hoppas att den passar. Och det är liksom inte en BH utan det är liksom en topp. Men man behöver inte ha BH under. Och det är liksom svårt att visa den här när den inte sitter på. Men den ska se ut så här. Typ lite sådär. Och det här är väldigt snyggt att ha till kjol på sommaren. Så det var därför jag beställde den. Det kanske ingenting jag skulle gå runt med till ett par byxor. En sån här kort. Men till en kjol så tycker jag att det är ganska snyggt. Sen har vi det här lilla paketet. Och jag har ingen aning om vad detta är. Verkligen inte. Jag vet vad det är nu. Det är ett par sockar. De är asrosa, asnygga. Sen står det en text på. Nu kommer säkert vissa hata mig för att jag valde med den här texten, men I don't care. Fint uttal på det där också. I alla fall, det står fuck på ena och off på andra, alltså fuck off. Så det tyckte jag var ascoolt, askul. Och jag har hört att såna här sockar ska vara asbekväma och jättesköna också, så därför vill jag så gärna ha dem och för att de är snygga. Och de känns jättesköna. Så jag hoppas att de här passar mig. Jag har ju så små fötter så att alla sockar passar upp mig som jag beställer så. Vissa som har större fötter kanske har svårare att beställa så här sockar från Wish och eBay och sånt. För det är typ mer one size tror jag. Men jag har så små fötter så att det är liksom min storlek alltid. Sen har vi de stora paketen kvar. Och ni tänker bara, herregud vad har du köpt? Har du köpt en kudde eller? Det ser typ ut som att jag köpt en sån, alltså en sån här kudde. Nu vet han så här, sova kudde. Och ja, men nej. Så att vi öppnar den. Vi drar upp det första som kommer upp för det verkar vara flera saker i. Och jag är så taggad på det här. Kolla, jag har ju en sån här rosa. Så jag har köpt en sån blå nu. Och så var det en rosa tass här i också. Kolla vad söta. Så de här två har jag köpt. Men det prasslar väldigt mycket så jag öppnar upp de här först. Vi börjar med den här stjärnan. Och det ska vara batterier i då så att de kan lysa. Men jag har ju inte det just nu. Och så är det en sån här on-off-knapp här som man trycker på. Så ser den ut. Den är rosa på den här. Man tycker ju typ att den bör vara blå. Så att den smälter in eller svart. På den här så är knappen vit och det är en liten tass ser ut så här och Dolly Style har såna här och jag fick en sån här rosa stjärna i julklapp. Och jag älskade den så mycket så jag bara, jag vill ha de andra med. Så jag valde att beställa fler. Men sen så har vi ett stort paket till. Och utan att säga vad det är så öppnar vi bara. Okej. Okay. Så det som kommer upp då är en blå tass. Eller den är blå med rosa som är trampdyner heter det. Så här ser den ut. Den var lite slapp här men man får så här trycka upp stoppningen lite. För att stoppningen har ju inte lagt sig över hela eftersom de verkligen tryckte ihop den här kudden. Men det fixar jag sen. Och just det ja, det är ju en dragkedja här på sidorna av dem. Så att man liksom sätter i batterier i den här. Och det är vanliga AA-batterier tror jag. Så här ser den ut i alla fall. Asfin! Och de är så mjuka. Sen har vi en lila tass. Så här ser den ut. Asfin. Kolla. Här är så här knappen vit på den här. Oj vad den lät den knappen. Och den här knappen var också rosa. Men man måste ju sätta i batterier. Och man kan tydligen även hänga upp de här tassarna. Jag tror inte man kunde det. Jo man kan det med stjärnan också. Det hade jag inte ens upptäckt. Sen det sista. En lila stjärna. Så här ser den lila stjärnan ut. Åh, skulle jag... Här är den vit. Ja, där är knappen. De är så gulliga. Åh. Och de här kuddarna kostade ungefär typ så här. Jag kommer inte ihåg men typ 50-80. 90 spänn någonting styck. Då, jag kommer inte riktigt ihåg.
Men det är värt det tycker jag, för att de är så mysiga och så fina. De här strumporna det står fuck off på. Jag tror att de kostade typ så här 3-4 kronor på eBay. Kuddarna också från eBay. Den här t-shirten tror jag kostade typ 60 spänn på Wish med frakt. Sen den här toppen köpte jag på eBay tror jag. Och jag tror den kostade 20 kronor på eBay. Och jag orkar inte testa det nu för... Såg ni början av videon så fattar ni att jag orkar inte. Men jag ska göra det någon annan gång. Och ni kommer säkert se mer på mig det på YouTube och på Musical.ly. Min Musical.ly står nere i beskrivningen. Och ni får jättegärna gå in och följa mig där. Och ni får jättegärna gå in och följa mig även på min Instagram som står nere i beskrivningen också. Men det här var allt för den här videon. Och jag blev jättenöjd med sakerna. Men ni får ha det så bra så ses vi nästa. Hejdå!